trickfilm med extra material. Vad gör du, Tony? Jo, jag mäter upp hur jag ska klippa den här kartongen för att det ska bli en låda. Ellie är ju väldigt bra på att pyssla, men de är inte så jättebra på fin motorik. Den här filmen består egentligen av två bilder. I den första bilden kommer Rally in och trycker på en knapp. Där har vi klippt ut Rally i datorn och sen förminskar vi honom så att vi ser att han blir mindre. För att det ska kännas som att Rally är liten så filmar vi honom uppifrån. Och på så sätt så blir det lite som att man tittar på honom uppifrån, och tittar man uppifrån så känns någonting litet. Sen ökar vi också hastigheten på Rally när han springer runt lite, och då känns det också som att någonting är mindre när det rör sig fortare. Efter att ha filmat älgen uppifrån så filmar vi knappen uppifrån, och så filmar vi också knappen mycket närmare. Älgen långt ifrån och knappen nära, så känns det som att älgen är liten och knappen är stor. Perspektiv kallas det för. Du tittar på Barnkanalen.